Hej gott folk. Jag fick äran att göra en mycket fin video idag. Ytterligare så ni får se hur man behandlar i det här staden Växjö. Människor som är ensamma, samhällssvaga och inte har någonstans att ta vägen. Idag är det faktiskt juldagen. En sån dag där människor ska vara snälla mot varandra. Omsorgsfulla, tankefulla och kärleksfulla. Det är nämligen så här att man har ju planerat att gå till den här kyrkliga platsen som jag hade nämnt tidigare. Och ta sig en matbit som den här kommunen egentligen bjuder på. Och de här människorna skulle få äta någonting, julmat. Jag hade planerat att jag skulle gå hit med en vän. En vän till mig som jag har ofta träffat på det här stället. Som är en av de vettigaste jag brukar träffa. Vi hade ju träffats utanför ganska tidigare. Och vi hade ju träffats ungefär en halvtimme innan. Stått och väntat för att vi skulle komma in till det här stället. Det blev en mardrömsresa kan man säga. Att efter att vi har frusit ute i en halvtimme i det kalla vädret idag. Så hoppades vi att krypa in i värme. Och äta någonting mer gemensamt med de här människorna som kom. Som jag tidigare nämnde i min förra video om det här förmyndarskapet och den här mannen och hur hade kyrkan hållit honom bakom ringen för sig och skitit i fullständigt vad den här människan sysslar med. Och att den här mannen såg dem som guld på det här stället. Även hans bil denna gången stod utanför. Vilket jag kommer snart visa. Det är just den här mannen som jag nämnde som en blåsare. För att blåsa de här stackarna för att bli förmyndare åt dem. Jag har ju tidigare berättat om honom och alla hans lurdrigerier. Han är ju som sagt polisanmäld. Men trots det så fortsätter kyrkan släppa in honom bakvägen. Och han får parkera sin bil framför ingången. På deras plats. Visserligen har han ju hittat en ny offer. Och han har ju kört en äldre man dit. Men att låta bilen bara stå utanför en ingång säger ju allt. Vilken prioritet det här mannen har. Som jag berättade om att han har bytt kön och blivit en kvinna. Ganska snart öppnades dörren. Klockan var 1 på eftermiddag. Alla släpptes in. Det var inte många som stod utanför. Jag var bland de första som kom. Och när vi hade kommit innanför ingången så var det ju hela delegationen i själva ingången vid dörren. Och dessa såg oss och så välkommen att vi kommer in där. Det första jag såg så att de hade en lista som de hade kollat upp vilka som hade skrivit sig på en lista. Visserligen hade den lista var något som folket skrev sig på att de ska komma. Men i och med att det inte fanns så mycket folk utanför och många har säkerligen avstått att komma till den här substationen. Då hoppades man att man skulle komma in. När dessa delegationen som jag kallar de här pamparna som jobbar åt den här svenska kyrkan och upptäckte oss så fick vi en fråga ganska snart. Har ni anmält det? Eller har ni skrivit upp det på den listan?
Ja, de tyckte inte att man behöver skriva sig på en lista då lokalen är så pass stor med flera olika rum och en stor sal där halva Växjö skulle få egentligen plats att vara. Nej, vi var 3 man som stod och utpekades direkt. Jag förstår varför jag är utpekat att inte fick komma in denna gången. Som en ursäkt att jag inte skrivit mig på någon lista. Min vän som var med mig ofta sitter med mig och han fick ju också ta den här smällen för han är min vän. Det var en gammal man på 70 år. Jag är själv 70. Den tredje mannen var ju en utländsk ursprung. Som ni kommer snart förstå att han pratar dålig svenska också. Mannen som var med mig så han förklarade att han inte varit i Växjö på så lång tid. Men av det anledning så visste han inte att det fanns någon lista man skulle skriva sig på. Jag har inte brytt mig om i och med att min vän sa till mig att jag skulle följa med så ville jag göra honom glad och komma med. Jag visste redan att jag inte varit populär någon gång i det här stället. Så jag har ju skrivit en bok om alla skandaler som hade inträffat på det här platsen. För många herrans år så hade kyrkan en chef. Han var pedofil. Han blev senare dömd till en rättegång. Och sen när jag vet inte utgångspunkten eller utgångsläget i det här vad det blir. Så. Men jag själv har varit på rättegång och lyssnat när den här pedofilen skulle dömas. Ja, han fick ju spark, som sagt. Med bra förmåner, vad jag fick reda på senare. En ny chef tillsattes där. Det riktades om att han hade stulit pengar och han fick också sparken. Det fanns flera skandaler där som att det pågick en organiserad brottslighet med våra tiggarna som vi hade just då i vår stan. Och de flesta åkte till finkan och fick ju vara i häkte, deporterade och en del fick straff. Vad jag minns, det är många år tillbaka. Den här nya chefen som tillsattes efter pedofilen såg var lika elak och jävlig som de andra. Han hade sin familj. Jag är inte säker på, men jag tror att han hade en svensk fru och en eller 2 barn, jag vet inte. Men barn hade han. Det visade sig senare att den mannen hade lämnat sin fru för en annan. Och kvinnan som jag påträffade med gå hand i hand var ju faktiskt en kvinna som jag kände genast igen. Hon var från början en av de här tiggarna men fick så småningom jobb i köket. Och det var ju henne han valde istället för sin familj. När jag förvånande sa det till en av de här som basade där så förnekade kvinnan att denna mannen har ingenting med henne att göra. Men idag är det solklart att de bor ihop och de är tillsammans. Kvinnan fick stanna kvar och jobba på diakonicentret. Hon jobbar fortfarande i köket. Det är nämligen så här att skandal efter skandal inträffar i det här platsen. När han var chef där efter den här pedofilhärvan, när han fick jobbet efteråt, så fanns det ytterligare en som gick och bossade där. Det var en kvinna som hennes tidigare man, vad jag vet nu, var en av våra ministrar i vår förra regering. Hon var socialdemokrat upp i halsen. Hon vet om min politiska och inte det gjorde saken bättre att jag blev mindre omtyckt. Det är nämligen så här att hon påstår att hon inte var chef och att i stort sett det var ju hon som
bossa mest över det hela. Då var hon inte där. Men att återgå till det här som hände idag. I och med att jag har haft i och med att jag har gjort några videor innan, om ni hade säkert sett en av de här en av de här förmyndarskapshärvar som är polisen och plus en annan film där jag blir sned, där jag inte fick då ge en kopp kaffe till en tjej som inte vågade ta sig en kopp kaffe. Då blir man ju stegvis mindre och mindre populär. Idag kom det den här katastrofala grejen, så att föreställ er själva, en gammal gubbe på 70 år, ensam. Hon kanske hade bara den vännen som jag skulle egentligen träffa, vi skulle sitta och prata tillsammans. Ingen av oss var välkommen att komma in. Som ett ursäkt var att vi inte hade skrivit oss på något lista. Jag hade inte själv bekymrat mig över detta, att någon lista, för att jag vet att många avstår inte kommer. Men vi fick ingen erbjudande att avvakta och vara kvar, utan vi blev hotade att komma in. Mannen som var med också var ledsen. Han är en ensamstående far med en dotter som han ställer upp och hjälper ganska mycket. Den andra killen med utländskt ursprung var bredvid oss. Upprört också att han inte fick komma in. Jag vet inte av vilken anledning han inte skrivit sig på någon lista. Men så är det. Jag hade förväntat mig detta. I och med att jag hade ju kritiserat den här platsen. Att det här borde inte finnas. Och den borde inte finnas av den anledningen. Inte för att folk inte behöver den stället. Men det borde ju finnas på en annan ställe. Där kommunen hade organiserat något nytt plats. Där människor utan att bli terroriserade, både verbalt och psykiskt och allt vad det innebär, och med sin personalens arrogans kunde kunna ta sig lugnt och bli välkomna att komma dit. Alltså kommunen har på det viset gjort så här att de har fråntagit sig ansvar och låtit den här kyrkan ta hand om det. Det är fruktansvärt att det får pågå så länge. Det har ju pågått i många herrans år. Jag vet inte om det är 10 eller minst någonting sånt. Men i alla fall, alla dessa skandaler. En gång blev jag puttad. Jag blev puttad när jag skrev om de här skandalerna i en bok. Nu blir jag puttad på grund av att jag gör mina filmer. Jag är den typ av personer som att ta upp orättvisor i vårt samhälle, i vårt avlånga land. Jag är den personen som tar ansvar eller ställning för de samhällssvaga. Jag tycker inte om det här platsen, kyrkan. Jag har ofta suttit för mig själv utan att någon vågar komma fram och sätta sig hos mig. Någon enstaka person som hade ju besökt den här platsen eller blivit någon volontär eller jobbat på grund av att ha en sysselsättning om dagarna. När den hade satt sig igen till mig, så märker jag ganska snart efter några dagar att den här personen kommer inte med och sätter sig. Det hände bara nyligen. I det här videon så vill jag förklara att hur de hade behandlat oss idag. Mannen som jag hade nämnt i min förra video om den här förmyndare, trots att den här kyrkan vet att den mannen är polisanmäld och de vet vad han har gjort, som jag hade berättat för personalen, så har mannen företräde för alla andra, eller kvinna. Sen vet jag inte om det är man eller kvinna. Men i alla fall, han får parkera sin bil utanför själva ingången, vilket vi andra måste parkera på baksidan eller på en vanlig kommunal parkeringsplats. Det pågår en fruktansvärd diktatur på den här platsen.
Jag hade ju faktiskt haft funderingar på om jag skulle JO-anmäla detta för diskriminering av visst folk. Jag får se och bestämma mig senare vad jag ska göra av detta. Men i vilken fall som helst, efter 55 år i det här landet, så är man inte värd mer än en myra. Jag vill poängtera också att jag har ingen missbruk av något slag. Jag är exemplariskt skötemål. Jag har inga anmärkningar i mina papper på 30 år. Och jag, som sagt, mitt största fel är att jag hjälper andra. Det får inte pågå i den här platsen. Det får inte någon annan blanda sig. Då blir man impopulärt, eller vad det heter. Idag är det en sån dag som är det juldag. Jag är som sagt kristen och jag har varit strax innan jag besökte den här platsen på kyrka och tände ljus för min mor. Jag var på Stora domkyrkan, vilken skiljer sig totalt ifrån den här platsen. Jag har i natt varit på nattmässa. Jag var i en annan kyrka. Det var också underbart folk. Men i vilken fall som helst, som i alla andra sammanhang, man ska inte dra alla över samma kamp. Men det här sopstationen som jag kallar det, finns det ingen i hela världen som kan förhindra det. Att de här människor som jobbar där går och trakassera de mest skötsamma i vårt land. Idag blir det ingen julmat för mig och träff med de här människorna. I och med att du var inte välkomna redan vid ingång. Idag blir det ingen julmat för den ensamma mannen som är ensamstående pappa som tar hand om sin dotter och kämpar för att klara sig själv. Idag blir det ingen julmat för denna mannen med utländsk ursprung som har svårt att kommunicera med språk men ändå är väldigt skötsam. Han har ständigt jobb som han jobbar mest på somrarna. Våra skatter går till sådana parasiter som jobbar där och trakasserar andra med sin auktoritet. Det är inte så att de gör det för de andra människor som inte kan försvara sig. De gör det mot dem som kan för mycket. De gör rättvisa. De hjälper andra. Och de vill inte ha dem på den här platsen. Vi är för intelligenta. Och vi kan avslöja alla deras skitsaker de håller på den här platsen.